Jag har blivit rånad! Vad har hänt? Det är ett filmrån. Vad fick de med sig? Något nytt, något lånat och något blått. Något blått? Jo, kuvert. Alla nya världsföräldrar. Vem har gjort det? Ja, den första frågan man får ställa sig är, hur kan så här många kuvert bara försvinna? Ja, precis. Hur kan de det? Ja, jag har en teori om det. Eller en sanning snarare, kanske, eftersom det är jag som har den. Uh-huh. Tänkte skriva ner det på en lapp. Så lägger jag den i det här kuvertet som inte är blått. Och så får vi se om jag hade rätt sen när du har löst det här. Ja, det låter lite omständigt. Jag tror inte att du bara kan säga till mig vad du tror då? Nej, du får väl leta. Ja, men var ska jag leta? Ja, det här är klassiskt filmpolisarbete skulle jag tro. Jag skulle rekommendera att du börjar med att titta på någon av alla de adresser där svenska filmskurkar brukar uppehålla sig. Självklart. Ja, för mig är det det. Maria Wang. Ja? Jag är... Radoslavovic. Ja. Det var en ganska dålig filmsnut om att jag visste det. Vad vill du? Det gäller det där filmrånet. Alltså? Var du inblandad? Nej. Så fort det sker ett filmrån så tror ni att det är någon av oss från Snabba Cash-gänget. Men så är det inte. Jag vet vem det är. Tänker du gola? Gola? Passar för det där ordet, okej? Okay? Okej, okay. Tänker du skvallra? Ja, kanske lite. När det kommer till att stödja humanitära hjälpverksamhet så finns det ingen kriminellas hederkodex, tjuvheder eller sånt. Och här gäller barn. Och barnen är det viktigaste. Jag vet. Vem var det då? Jag tänker inte ge dig någon namn. Men jag kan säga så här. Stig Larsson. Stig Larsson-filmerna? Okej. Okay. Vi har inte sett. Det här har inte hänt. Okej? Okay? Jag tror att du har begått ett filmrån och att du vet en del om blå kuvert. Ja, det är vi. Bevisa det. Jag sitter fast. Det där måste göra skitont. Känns knappt. Men om du inte har gjort det, vem är det då? När det gäller att stödja humanitär hjälpverksamhet finns det inget som heter kriminell hederskodex. Jag vet. Du nämner inga namn, eller hur? Exakt. Men om jag ber dig skriva då? Då är det inga problem. Är du säker? Jawohl. Tack. Aber hilf mig los. Nej, jag hinner inte det. Paolo får hjälpa dig. Niedermann, sitter du fast? Vad tråkigt. Nu, vi ska snacka om en sak som hände sist vi träffades. Tony och Sunken! Hallå. Vad för så går här då? Ja, yeah, vi flyttar ut folk som inte är hemma. Precis. Ja, yeah. Lugnt. Det är inte det saken gäller. Mm-hmm. Om jag säger blå kuvert, vad säger ni då? Vi är skilda. Det är vi helt enkelt. Inte terrenet. Nej, inte terrenet. Det är vi inte. Men alltså kuverten, jag har inte tätt dem. Jag har inte tätt kuverten. Så var finns kuverten? De la vi på lådan. Yeah. Vilken låda? En gul. Så man tömmer. Så när man sträcker sig in. Och så kan man komma ner och ta pengarna. Brevlåda. Ja, brevlåda. Man lägger den. Ja, jag vet vad det heter. Yeah. Okej, okay, nu fortsätter vi. Vi flyttar nu. Exakt, flyttar vi då. Alltså, blå kuvert. Blå kuvert. Vi har en gubbe som sitter där inne och sorterar. Okej. Okay. Han har suttit ganska länge. Hej. Du, jag kan ta hand om de här kuverten. Ja, jag är strax klar här. De ska till Unibet. Nej, det ska de inte.
Jag kan ta över nu. Så var det löst. Egentligen var det enkelt. Och självklart så hade Leif GV rätt. Ja, då borde de här kuverten finnas på en postterminal i Stockholm. Och nu ska vi se vad jag har skrivit. Ja, det stämmer. Gustavs grabb hade rätt en gång till.